Ja. Subtitles funkar inte här tydligen. Det är jättenice. Det funkar innan, men inte nu. Ja, det funkar bara för två. Oj. Jävlar. Oh my god. Hackigt är nu. Gordon! Sådär. Vänta. Ja. Ja. Så ja, ja. Tänkte samma sak. Ja, nej, det var jag om den biten. Nej, det var Half-Life 2. Det var precis innan vi kom till Citadel. Var det? Ja, det var det. Shit. Där jag fick en skrock. Jag trodde det var... Ja, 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 det var det. Men åh! Jävla dumt förklarande hår. Jag är fan. Va? Jag hörde den, men jag trodde den var långt bort. Ja, jag menar. Hej. Vad gör hon? Vad spass man. Hon är traumatiserad. Hitta! Nej, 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 nej. Okej. Okay. Jag måste hänga här nere. Åh, oh, pappa svänger fram! Då får jag en väska. Okej, det här är längre än vad vi har kommit innan. Ja! Spring, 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 Alex! In för helvete. In! Okej, okay, yes, vi gör det. Oh my god, vi klarade det! 33 är halv på riktigt. Fan, så jävla stressande. Jäkla. Ja. One hour later. Three days later. Two thousand years later. Eventually. Ja, ja. Ja. Nu kommer det finnas. Oj. Nice. Nå, alltså, vi fanns slutet nu nästan. Det är typ... Ja, två, tre banor. Jag minns, jag vet inte hur långa banorna är. Yes. Jag är ju långt. Jo, vet du var vi är vid slutet? Det här är slutet. Du har rätt. Va? Nej, det här är slutet. Här, kolla hennes ansikte! Vadå? Oh, så som, du vet en neuron activation meme? Ja! Ja, ja, ja. Oh my god. Kolla på han. Jag gillar att det inte finns en dörr som ska... Den är inte här. Synergy. Ah, oj, vänta, va? Synergy är skitbra gjort. Det var Luke som har försökt visa sina grills eller någonting. Let me show you my grills. Det är gammal grill, bro. Nej, vi är på tåg, jag märker inte ens. Innan vi åker tåg. Vi åker tåg! Och kolla nu, vi är inne. Epic ja. Scene. Oh shit. Citadel. Vad fan är det som händer? Ett varg. Ja, en tid. Oj shit, jag kommer prata om det. Oj! En jävla bil.